Hej! Hej och välkommen till DDS Garage. Mitt namn är Danny. Idag ska vi fortsätta med den här raketen med Husqvarna-motorn som jag gjort någon film på för. Och är ni nyfikna på vad vi har gjort med den, då ligger en länk uppe i hörnet så kan ni gå in och kika ifrån början. Men vad vi gjorde förra gången, ja, då gjorde vi klart styret och den delen. Och jag tror vi satt dit tanken också. Och då pratade jag om ett litet paket jag hade beställt med lite grejer till mopeden. För att jag ska kunna provköra den för att veta om allting i motorn, om det funkar som det ska. För att vi har ju kollat växlarna och sånt. Och det verkar ju funka när den står här på bänken. Men det blir skillnad, som jag sa, när man kommer ut. Om man får köra efter vägen, då kan vissa mopeder, växlarna hoppa ut, kopplingen krångla. Ja, så därför har jag väl egentligen bara köpt det jag behöver, bara för att provköra. Och det paketet ska vi öppna idag och kolla, och sen ska vi väl börja och montera så att jag kan ta min provtur någon gång. Så jag kan bestämma mig hur mopeden ska bli. För jag har fortfarande inte bestämt mig vad det ska bli med den. Som jag sa, att det blir ingen originalmoped eftersom jag har inte originalgrejerna till den. Så att det får bli en moped som jag plockar och gör lite grann som jag själv vill. För att den behöver inte vara original. Det är allaredan för sent. Det är omgjord och det är kapad och det är fel grejer på den, så att vi får se vad det blir med den. Men nu öppnar vi paket och kollar. Och gillar du filmen, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Men vi kör igång på en gång då. Ja, kom igen! Ja, som jag sa i före filmen. Nu börjar det faktiskt att se ut som en moped igen. Alltihop ser bra ut. Det håller tät som det ska. Och sedan sitter där bra och verkar inte ta i någonstans. Jag är fortfarande fundersam på vad han menade när han sa det inte gick att montera kedjan. Men vi får reda på det den dagen jag ska ut och åka. Om det hakar i någonstans. Men jag ser det inte nu. Gasen är lite blöt. Jag sa ju före filmen någon gång att den läcker lite runt packningen här. Var det. Men det läcker så lite som man kan provköra utan det är något problem. Men vi tar paketet och kollar vad jag har handlat för någonting. Ja, det var inte mycket. Var det inte. Men här har vi ett luftfilter. Som ska vara 52 mm över. Så vi kan få ihop det sitter på förgasaren. Sen köpte jag 2 stycken bensinfilter och lite bensinslang. Och sen köpte jag så här universalkit. Med 3 stycken olika, det är samma längd på allihop, men en är väl till förgasaren, 2 stycken är till bromsen, eller om jag kan använda den till chokan, men vi ska i alla fall ha en till kopplingen, så vi får ihop det. Ja, det kan väl bli bra. Och sen var det inget mer.
Här var det tomt. Vi börjar väl med luftfiltret. Se hur det ser ut. Ja. Det var inte mycket med det. Men vi kollar om det passar på mopeden. Sen ska vi ha den här. Ska vi. Oj. Ser om jag kan lyckas få dit det. Det var, kändes som det var lite tajt. Ha. Ja, vi får knacka in det lite försiktigt då. Så där. Undra om förgasaren inte är helt rund. Men nu vet vi att det sitter där i alla fall. Vad ska vi på med burken här? Så där ser det ut att sitta någorlunda bra. Nej, inte på den här sidan. Ni säger ingenting heller. Det var lite pilligt det här, men det gör ju ingenting. Ja, det blev väl bra. Då har vi i alla fall ett luftfilter där när jag ska ut och provköra. Ja. Det är frågan om vi ska prova och få dit en kopplingsvaja här. Så vi kan få ihop det på något vis. Om jag har rätt grejer hemma. Vi kollar väl lite och ser vad jag kan hitta. Då måste vi alltså hitta en nippel till den där. En ställbar skruv tror jag till den. Och sen blir det väl till den där och någon skruv eller någonting. De här är det tyvärr ingen gänga i. Men vi får se vad vi hittar. Jag har plockat fram lite små grejer här. Vi kollar och ser om vi kan hitta någonting som kan passa. Ja, då får vi se vad vi har för någonting. Jag har tyvärr ingen riktig ordning på det här. Så jag skulle jättegärna vilja ha lite bättre ordning på alltihop. Men jag har tyvärr inte det. Det kan vi lägga undan. Det är nog om man vill. Kan sätta dit. Som där. Så det är lite skydd fortfarande. Ta och kolla. Det är nog en sån här. Vi letar efter ta handtaget uppe i alla fall. Så då har vi en sån. Nu ska vi hitta någon liten, jätteliten låsning ned vid kopplingsarmen. Det hade vi en till. Sån där som heter handtaget. Det var bra. Allt det här verkar ganska stora grejer. Kolla, se vad vi har här i.
Och vi tre stycken slangklämmar kan vi lägga där. Här har vi gamla tjockan som vi håller på med till rejon med AM6-motorn innan jag köpte en ny. Den låg där i. Här har vi en justerskruv. Den kan vi också behöva. Kanske man kunde ha haft sådana här istället uppe vid handtaget. Vi får se om vi hittar fler sådana. Här hade vi en till. Det där var för stort. Kolla, det kom ju med någonting i förpackningen här också. Det var ju en liten som kanske kan gå ner vid kopplingen. Den här ska nu kunna funka ner vid kopplingen. Och det hade vi en till vid handtaget. Nu har vi ganska många sådana, 4 stycken. Vi tar och sätta ihop de här grejerna så att inte de försvinner. Den här har faktiskt en påse till här. Det hade vi 2 sådana, men den verkar ganska långa. Verkar inte vara samma gänga på heller. Det är frågan om vilket som passar. Vi spar den där också. Här hade vi 3 stycken till. Och behöver handtaget. Men gud vad många sådana jag hade. Och en liten låsning till. Lika som vi hade alla redan. Sen är allting annat är för stort. Får vi se. Ska vi försöka hitta. Det här är för gammalt. Det vill jag inte. Så det satt också en sån här liten låsning. Men ingenting på kablarna vi kan använda. Ja, vi lägger undan dem. Sen hade jag ju 2 stycken här. Och sen den nya. Men jag ville hellre använda någonting sånt här. Det frågar om hur långa de är. Vi tar ut den nya också. Jag får kolla vad det är för längd på den. Ja, den 3 stycken är de nya. Är mycket kortare än de gamla. Så det får bli att jag tar den kortaste att använda. Får det bli. För det är bättre att ha långa vajrar till sen. Då kanske inte jag behöver klippa av dem. För de var lite för långa. Jopp, då lägger vi undan dem här till nästa gång. Jopp, och jag tog en vaja som var 1300 mm lång. Det var en av de kortaste som kom med i det nya paketet med 3 stycken. För jag har ju inte bestämt mig än för vilket styre jag ska ha på. Så att det är bättre att ta den korta vajan nu. Nu vill jag ha på ett högre styre sen. Då kan jag använda någon av de andra vajarna. Den här är kanske till och med lite för lång. Men heller det än för kort. Vi kollar väl. Den här. Den ska jag ha upp vid handtaget. Var kopplingshandtaget sitter. Och då ska vi väl ha en sån här. Då stoppar man i den här i handtaget. Sen sätter man en sån sådär. Och då hakar den i.
vid handtaget. Men som jag sa, jag skulle vilja haft någonting framför den. Det finns ju tyvärr inga gänga i själva handtaget där uppe. Jag skulle vilja haft en sån här emellan där. Men eftersom det inte finns något, någon gänga i, då är det helt bortkastat. Eller om jag haft en till så här, men det har jag inte. Och försöka hitta en lika, det kan bli svårt. Det här, kan det vara någonting? Vi går bort till mopeden, då får vi prova oss fram lite vad som kan passa. Det här jag pratar om. På många mopeder, då finns det gänga här i som man kan ha injusterbar här. Men det finns det inte i den här. Jag förstår inte riktigt varför. Men vi kollar om vi får ihop det. Låt oss se hur det här passar ihop. Men vad är det här då? Den passar ju på den här sidan. Har de inte gjort, har de gjort slitsbordet för lite? Ja, vajern går inte igenom. Ja. Får vi se om vi kan göra någonting åt det. Det här var ju inget bra alls. Det kanske bara är lite mycket färg. Men du. Ja, den tar aluminium, Göran. Ja, låt oss kolla om det blir bättre. Ja. Nu. Funkar det bättre? Man ser. Jag gillar inte att ha vajan. Så där. Jag inte skulle vilja haft. Hur ser det ut på andra sidan? Då är det heller inget bra. Det är frågan om man ska sätta den där emellan. För justering kommer vi få nere vid kopplingsarmen. Jag vet inte. Det ser ut som det fattas någonting när man tittar. Sitter den där, då blir det kanske lite bättre. Då blir det så där. Det där ser ju lite bättre ut, tyckte jag i alla fall. Och sen vi kan få dit den här. Den ska ju bara vara och känner jag, den gick igenom på baksidan. Tyckte det där blev ganska bra. Ska vi försöka att få ner den här? Så, där fick den plats. Sen ska den här ändan. Får se om jag hittar någonting. För här i. Den är gängat i alla fall. Så det har vi varon. Jag hoppas. Den ska vara gängat. Vi kollar. Får se. Där gick den tungt. Då är det nog fel gänga. Jag hade ju två stycken.
Det här är begagnat, så vi kollar med den först. Den passar hur bra som helst. Kanske är lite lång. Ja, jag tror ni får akta lite på er så jag kommer fram hit och kan se någonting. Det här var ju den minsta låsningen vi hade. Frågan är om den passar. Jo, den passar ganska bra i det, ser det ut som. Men då var det ju att kopplingsarmen börjar först att ta där. Så lite, jag ska ta en penna och märka på. Jag vet inte ens om pennan funkar. Det ska ju vara lite glapp. Kopplingsvajern ska inte ligga på hela tiden. Vi ser om vi får ihop det här på något bra sätt. Jag vet ju att vajern kommer ju att ge med sig. Hade haft justering både här och uppe i handtaget, det hade nog inte varit något problem. Gå bra, så bra det nu går. Nu tror jag inte jag ska dra den mycket mer. Det kändes det nästan som den håller på att gänga ut sig eller blir gängpaj. Man får ju räkna med det här Kina grejer och allting. Det är ju inte det bästa. Får prova lite med handtaget här uppe. Skulle kanske haft den lite kortare ändå. Jag tror vi provar där. Ja, det känns som det får bli så här så länge. Men det känns som det är frågan om den tar i lite grann inne i här. För den går inte. Den går, släpper den sakta. Den går inte ända fram. Kanske är lite tajt. Annars då får vi kika på det senare. Sen är det väl, vajern är ju lite för lång, men någonting så där får det nästan bli. Ja, det där såg väl lite långa, men jag har dem heller lite för långa än för korta. Och det finns fortfarande lite spel emellan här. Oh ja. Kan fortfarande inte. Ja, det kanske är lite tight där inne. Prova att släppa lite på skruven där för att se. Om det blir bättre om man gör det. Om det är så dålig passform på grejerna. Jag provar att släppa lite på skruven. Då får vi se om det blir något bättre. Ja, det blev bättre, men det är frågan är om man skulle ha slipat ut lite till där. Jag vill ju inte ha att
Vajan kommer att gå sönder. Jag slipar ut lite till. Annars så får man borra ett hål. Nu går den i alla fall tillbaka. Prova att spänna åt den här lite igen. Jag vill ju inte ha att det ska lossa när man är ute och kör. Nej, då blir det samma sak igen. Jag tror jag kollar och ser om jag kan hitta en låsmötta och sätta på undersidan. Japp, jag hittar en låsmötta. Så jag sätter den där istället. Då kan man lämna det lite löst. Det är den fast. Det tror jag. Japp. Och trots möttan sitter lite löst i botten. Där ramlar den inte bort. Där sitter låsmöttan. En tveka lite där. Gör man sen. Och kopplingsarmen rösar där nere så himla fint. Ja, och vajrarna, ja, den blev som jag sa ganska långa, men jag har inte bestämt mig än om jag ska ha ett högt styre eller vad det ska bli med den. Vad den ska vara för färg, om jag ska lämna den. Det vill jag helst inte göra som den är. Jag förstår, den är speciell som den är nu. Men jag får erkänna, jag gillar den här färgen. Hade hela moppen bara i den och den färgen, då hade jag inte rört den. Men jag tyckte skärmarna är nästan för blåa. Och sen är det väldigt mycket rost. Jag gillar sånt här. Men jag gillar inte rost. Så att hade hela moppen varit så här, då hade jag varit jättenöjd. Men nu är den tyvärr inte det. Men som sagt, så jag har inte bestämt mig. Den här färgen är också okej. Men jag tyckte skärmarna är för blåa och själva moped, den här delen, är för rostig. Men ska jag slipa ner den och försöka få den till att se ut som det här, det går ju aldrig. Och det är lika, det börjar att komma fram lite utrost här. Så att, men jag gillar den här färgen. Den gillar jag, och den färgen. Men ja, jag har så många funderingar och jag tänker och så det är väl därför jag har frågat vad ni tyckte jag ska göra med den. Men nu har vi i alla fall, ja, vi har fotbroms och vi har koppling och vi har bensin i tanken, den är rengjord. Vi har luftfilter. Så det som vi behöver att göra i nästa film, det är att sätta dit avgassystemet. Ja, däckna. Ja, bäst att kolla det här också. Den håller fortfarande hyfsat bra med luft. Så att i nästa film då polerar vi väl upp avgassystemet och sätter dit det. Och sen tar vi väl en provtur för att se om moppen funkar.
Ja, vad ska jag göra med den? Hjälp mig, hur ska den se ut? Men gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Kom igen! Ja, ja det gick ju bra att få ihop luftfiltret och få ihop det. Och sen kopplingsvajan. Det blev ju också jättebra. Det blev bättre än vad jag trodde. Jag var lite från det som i början när jag upptäckte att jag inte hade någon gänga uppe i handtaget. Det brukar man ju ofta ha. Men ja, jag blev lite från det som. Och sen har jag försökt att ta reda på vad det är för sorts handtag. Men jag kan väl inte säga att det 100% är det de jag hittar. Men i en prisklass den ligger ungefär någonstans från 700 upp till 900 spänn. Komplett kit med alltihop. Så att jag förstår väl kvaliteten är väl inte den bästa. Så att ja, så här efterhand då förvånar jag mig inte att man var tvungen att slipa ut. Men sånt ska egentligen bara fungera. Men ja, ibland blir man tvungen att improvisera. Men vi fick till det till slut. Och nästa film. Ja, då måste jag först polera av avgassystemet för att det var inte jätteskitigt. Men det har stått så pass länge. Så dammet och smutset som har fastnat var kromet. Startar jag upp mopeden med ett smutsigt avgassystem. Då kommer det att bränna fast i kromet. Och det lilla tunna kromet som är på det avgassystemet vill jag försöka hålla så fint som möjligt. Så att jag måste göra det i nästa film. Sen monterar vi det. Och sen tror jag det är dags att ta en provtur och hoppas på att värda med oss. Men ja, nu har jag faktiskt lite bråttom iväg så att nu är det dags för mig. Önskar en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!